Låt oss be. Barmhärtige Gud, du som genom din sons förnedring har upprättat den fallna världen, låt honom vara vår herde så att vi frälsta från den eviga döden med alla kristtrogna får gå in i din eviga glädje. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre, som med dig och den helige Ande lever och regerar i en gudom från evighet och till evighet. Så lyssnar vi till dagens texter och vi börjar fjärde Moseboks 27 kapitel från den 15 versen. Där lyder de heliga orden så. Mose talade till Herren. Han sa: må Herren, den Gud som råder över anden i allt kött, sätta en man över menigheten som kan gå i spetsen för dem när de drar ut eller vänder åter, och som kan vara deras ledare och anförare, så att Herrens menighet inte blir som får utan herde. Och vi läser också epistel från Apostlagärningarna 20 och 28. Paulus sa till de äldste: ge akt på er själva och på hela den jord som den heliga ande har satt er som ledare över, till att vara herdar i Guds församling som man har köpt med sitt eget blod. Jag vet att när jag har lämnat er ska rovlystna vargar komma in bland er, och de ska inte skona jorden. Ja, ur er egen krets ska män träda fram och förvränga sanningen för att dra lärjungar över på sin sida. Håll er därför vakna och kom ihåg att jag ständigt i 3 års tid, natt och dag, har varnat var och en av er under tårar. Låt oss tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på 3:e dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi sången nummer 44, 4-4. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus i det 9:e kapitlet och från den 36:e versen. När Jesus såg folkskarorna förbarmade han sig över dem, eftersom de var rivna och slagna som får utan herde. Och han sa till sina lärjungar: skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Rivna och slagna som får utan herde. Så såg Jesus på människorna. Trasiga, rivna. Det var så när han förbarmades över. Vi kan väl än mer beskriva mänskligheten så idag. Nöden är ju praktiskt taget utan gräns. Vi får ständigt rapporter om krig, uppror, terror, fattigdom, svält, sjukdomar, förtryck av människor på många olika sätt. Förföljelse, lögn, fake news. Allt verkar stå högt i kurs. Förtryckarregimerna ökar, vapnen ökar, klimatförändringar, resursbrist. Till detta kommer en nöd som bara ökar i vårt land med materiellt överflöd. Nämligen den moraliska, som leder till upplösta äktenskap, förstörda människoliv, inte minst i följd av droger. Vi har stöldligor, våldsbrott, skjutningar, sprängningar i ständigt växande kurva.
som får utan herde. Jesus gick omkring i städer och byar och lärde i synagogorna och förkunnade evangeliet om Guds rike. Botade sjukdomar och ohälsa. När han gjorde det tyckte han hjärtligt synd om dem. De var som en flock får utan herde. Vi får ju ofta höra det att Jesus liknar oss vid får och sig själv som herde. Och när Jesus jämför oss med får så kanske många som inte känner till får kan se det som något positivt. Men det beror väl på att de inte vet så mycket om får. Får är nämligen ganska dumma djur. Och så är de så otroligt hjälplösa. Redan innan lammen kan hinna resa sig på fötterna så kan korparna och kråkorna komma och hacka ut ögonen på dem. Så har vi örnar, vi har rävar, det finns lodjur. När rovdjuren ökar, som i Norge, i Nordnorge, så slutar många ha få. För det försvinner allt för många, för björnarna tar för många. Och så har vi då den värsta av alla, vargen. Och fåren som är utan herde beter sig så otroligt dumt åt när vargen kommer. Så den kan riva så många, så många. Och så får vi orsak att fråga. Varför säger Jesus om oss att vi är lika får? Det må då vara något hos oss och får som på ett eller annat sätt är lika. Annars hade väl inte Jesus använt det namnet på oss. Jesus använde inte meningslösa ord eller uttryck. Det som kännetecknar ett får utan herde, det är att det fort blir skrämt. Det blir fort vilt om det får vara för sig själv. Och ett får har så otroligt lätt att komma bort och synes inte ha förmåga att hitta tillbaka igen när det väl har kommit på avvägar. De har så lätt att förvilda sig mer och mer och bli mer och mer spridda än här och än där. Och så läser vi beskrivningen i Jesaja där det står om oss människor att vi får alla vilse som får. För var och en av oss gick sin egen väg. Och den egna vägen, det är där man blir slagen och riven. Det skulle nog vara stora protester från många om de fick höra det. För de få som är utan herde kan en tid vara mycket till freds, nämligen med den frihet de tycker sig uppleva. Vi kan ta den kvinna som togs på bar gärning i hår som man kom dragande till Jesus med. Tror ni hon tänkte när hon följde sina lustar att hon var slagen och riven? Hon gjorde väl förmodligen det hon ville. Och likväl är det så djävulen slår och river sönder själarna medan han låter deras kroppar leva till viss del i sina lustar. Rivna och slagna. Far vilse, var och en och går sin egen väg. I de flesta fall söker då heller inte fåret räddning när det är i fara. Fryser det står det lugnt stilla tills det fryser ihjäl. Det bara låter sig snöa ner utan att röra sig. Det skriker inte om hjälp. Som till exempel en get när den är i fara. Fåret är hjälplöst. Kan inte försvara sig när rovdjuren är efter den. Och lika rädda är de för herden som letar rätt på det och vill rädda det. De springer de bara längre och längre bort. Fåren beter sig överhuvudtaget mycket korkat. Är det kanske för de här kännetecken hos fåren Jesus liknar oss människor vi får? Vi har så otroligt lätt och gå vilse och komma bort. Vi är så hjälplösa, kan inte försvara oss själva mot onda. Vi kan inte hålla ihop. Vi söker inte frälsning i faran. Vi går bara mer och mer bort. Vi är rädda för herden, springer ifrån honom när han söker rädda oss. Och så blir vi som fåret rivna och slagna. Jag känner en herde, om man nu får kalla honom så, på våra breddgrader. Han skulle ta hem sina får som hade varit uppe på fjället. Och när han skulle ta hem dem som han hade hittat så ville de inte. De ville bara stanna kvar där de skulle frysa och svälta ihjäl över vintern. De bara sprang åt helt fel håll, aldrig hemåt. Det var helt omöjligt att få dem hemåt. Om man inte hade haft en hund med sig, men nu var det bara en valp som inte var van att valla får. Men han släppte den ändå.
Då sprang den fram och hoppade upp på ryggen på dem och nafsade på dem. Och då som först gick de hem. Så har Jesus som den gode herden också hundar till hjälp. Det är ordets förkunnare. Även om dagens text inte talar om dem på det sättet. Jag ser vi ut över världen så det är inte svårt att se att människorna är som en vilsegången ett. Slagna, rivna, trasiga i sina själar. Även om kropparna kan vara väl så välmående. Folket i västerlandet har kanske aldrig varit så likt en fårflock som är skrämd och jagad och sönderriven av vilddjur. Och vilddjuren, det är passionerna, det är begären som river och sargar. Om en fårflock blir skrämd så räcker det med att en enda får lyckas smita iväg så följer hela jorden med. Det går nästan inte att hindra dem. Folket i västerlandet har sprungit ifrån honom som sagt att han är den gode herden. Först var det något enstaka, men så följde mest hela flocken med. Och så får de mer och mer vilse. Och så blir de mer och mer sönderrivna och förvildade. För de har ingen herde. Så har Jesus beskrivit det så träffande. Låt bara folket fortsätta på den väg de har slått in på. Ska vi se att det tar en ände med förskräckelse. Få Jesus bort från kyrkor och bönhus och skola. Kasta bort Bibeln. I alla fall på det sättet att man tolkar om den. Ta bort allt från människorna som har med Gud att göra. Låt den egna viljan få råda. Gå dit lusten driver. Ropa på dem som är likadana att de ska styra samhället och dig själv. Och se hur det går. Ja, så ska det synas att det är legoherde allihop när vargen kommer och river. Men det vill människorna inte se och tro. Normkritik hör vi ju alltid hos oss. Det ska vara normkritik. Vi ska ta bort normerna. Och så hörde vi veckan som gick. Kriminalvårdsstyrelsen säger att vi behöver dubbelt så många fängelser som vi har om platserna ska räcka till. Och att det skulle gå illa, det vill man ju inte se. Nej, man ska inte inse det när man väljer antikrist och tillber honom. Man ska inte inse det ens när man sitter på kanten av avgrunden. Vad ska Jesus vara här för? Om man nu kommer och vill styra och vara herde för alla folk, hur tror du det då skulle gå? Innan dagen slut hade man kanske mördat honom. Ingen nation som lever i väst i alla fall skulle tåla honom så länge som judarna tålde honom när han kom första gången. Människorna tror för mycket på sig själva för att tåla Jesus. Och ingen annan än de som ser sig själva förlorade vill böja sig för Jesu kungamakt och herdomsorg. Där människorna är självhjälpta eller inbillar sig att vara det. Där har Jesu frälsargärning och herdegärning ingenting att uträtta. Men där det är rådlösa, hjälplösa själar som ropar på hjälp, där är hans arbetsfält. Människans minne, det är ju inte så långt. Vi kan se hur det var innan första världskriget. Då var människan stor. Allt gick framåt. Allt kunde vi människor lösa. Förtroendet för vetenskapen var på topp. Människan var så klok. Nu hade vi blivit så kloka så nu skulle vi aldrig kriga mer. Någonting så dumt kunde man inte tänka sig längre. Och så kom första världskriget. Och då sa man aldrig mer krig, för nu har vi ju sett hur illa det går med krig. Och så var man lika kloka igen. Och så avrustade man. Och så kom andra världskriget. Och så har man då många år trott att vi ska aldrig ha tredje världskrig. Vi har lagt ner nästan försvaret. För något så dumt ska vi aldrig människor göra mer. Men nu börjar ju den tron vackla. Ja, det kommer ett tredje världskrig också. Men vad är det som gör att Jesus kan vara herde då? Vad är det som ger honom makt och rätt till det? Han har all makt. Det ligger i hans natur. Han är skaparen. Han har skapat oss och han har därmed rätt till oss. Men inte bara det. När människan föll i synd och förlorade barnaskapet så köpte han oss med sitt blod när han gick i döden för oss.
Så då har han en dubbel rätt till oss. Först har han skapat oss och så har han köpt oss. Och kärleken ger honom förmåga att ta herde och härskarstaven i sin hand. Döden han led och graven han sprängde ger honom rätten. När så Jesus går ut och letar efter de förlorade bortkomna så stjäl han ingenting från andra. Han letar bara efter sin egen egendom. Han letar bara efter det han har köpt. Så är du köpt av honom. Och det är därför han letar efter dig. Han letar efter den förlorade som om det skulle vara den enda han hade köpt och förlorat. Så letar han efter dig. Jesus berättar ju liknelsen om de 99. Och herden lämnar dem för han söker det hundrade som har gått vilse. Och så är bara egentligen frågan en. Och det är om du vill bli hittad. Du kan vägra att låta dig bli räddad och bli funnen av honom. Men du kan inte vägra att han letar efter dig. Den som stannar upp och låter sig räddas, den blir buren in i Guds rike och född på nytt. Och då ljuder det genom himmelen en lovsång till ära för honom som fann den förlorade. Och allt som hör Gud till tackar för att en syndare har blivit frälst. Vi har svårt att tänka oss detta. Tänk att det kan bli sån glädje i himmelen över en enda människa som blir funnen och blir frälst. Jesus är en förunderlig herde som betalat så mycket för mig. Så blir det lovsång bland Guds änglar när en syndare blir frälst. Det som vi har så svårt att fatta. Men en gång ska de frälstas lovsång blandas med den himmelska kören. Och den ska sjunga till ära för honom som är den gode herden som gav sitt liv för fåren. Och en herde ska inte bara leta upp de bortkomna. Han ska också sköta dem han har räddat. Det har också Jesus lovat med klara ord i Jesaja 40 och 11. Han för sin jord i bete som en herde. Han samlar lammen i sina armar. Han bär dem i sin famn. Sakta för han moderfåren fram. Och den 23:e salmen säger ju att Herren är min herde. Mig fattas ingenting. Ingenting. Herden leder dem så de har allt det de behöver. Och vi läser också Johannes 10 om fåren. Mina får lyder min röst och jag känner dem. Och de följer mig. Och jag ger dem evigt liv och de ska aldrig i evighet förgås. Så ljuder det från Guds bok. De följer mig. Men om de lämnar herden, vad kan de då göra när vargen kommer? Då är de hjälplöst förlorade. Och du som är en kristen och ser dig omkring och tänker efter, så kommer du nog så småningom att se hur du har varit buren på en osynlig arm. Och undligt, du har blivit omskött dag och natt på hav och land. Allt eftersom livet går kan man se Jesu herdeomsorg klarare och klarare. Många gånger såg det ut som något helt annat. Det såg kanske ut som att man hamnat i en stormande foss där livets krafter tumlade om med en som en liten flisa utan mening och utan mål. Det är det ena efter det andra. Alltid är det någonting att bekymra sig för. Aldrig är det lugnt. Men ser du efter, kanske först på kanten av graven, så ser du att det var inte blinda makter som härjade. Då ska du se att så måste herden leda dig för att du skulle komma bevarade genom den här världen. Och så till sist ska du frälsta själ, se att en väg herden förde dig, det var den bästa vägen. Efterhand som det närmar sig höst så kan ju vädret var fint och luften liksom blir renare och klarare. Och så kan vi se Herrens vägar, att de alltid är de rätta. Men helt klart ser vi inte förrän vi kommer in genom porten till den himmelska staden och är tillsammans med alla de frälsta. Det var en man som berättade att de hade fåren när han var liten. Och på hösten samlade de in fåren som gått på bete på fjäll och i dala under sommaren. Och så kom samlingsdagen. Man samlade ihop alla fåren. De var ju blandade från olika ägare. Och så hörde man ropet från man till man. Har du hittat alla dina?
Och jag minns än hur bra det kändes när man kunde svara ja på den frågan. Och ibland blev det också tillagt. Också det lilla lammet jag tvivlade på att det skulle överleva har kommit hem. Tror du det ska höras något sånt i himlen på den stora samlingsdagen? Kanske ska mor och far fråga varandra om de har hittat alla sina. Eller ska alla underherdar som den stora herden satt och vakta en flock av sina komma och fråga varandra. Har du hittat alla dina? Men det vet vi att alla som kommit hem, de ska sjunga till ära för honom som köpte dem med sitt blod. Räddade dem undan höststormar och den dräpande kalla vintern. Dräpande för alla som inte lät sig finna. Jesus såg folkskarorna och de var som får utan herde. De var rivna och slagna. Det är det vi ser också i det ytan så välmående. Mitt i all välmåga. Så mycket oro, så mycket ångest, så mycket rivna och slagna. Mitt i allt håll igång. Och kanske måste håll igånget vara så stort just för att dölja det rivna och slagna i människan. Det får aldrig bli stilla. Men när Jesus ser det så har han en bön till oss också. Skörden är mycken, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder arbetare till sin skörd. Det är underherda, eller de herrens hundar de också kallas i skriften. Kanske får vi tänka det så att det är hundar och underherda. De har lite olika uppgifter, för de arbetar lite olika i jorden. Herden han går framför, men hundarna de föser och driver. Men det kan också vara en blandning av detta. Nu har de också olika uppgift på det sättet att de alla ska samla jorden till den stora herden. Där har de en lika uppgift. Men människan är ju en tusenkonstnär när det gäller att fly från Gud, och så behöver metoderna vara flexibla för att föra de vilsegångna till rätta. Vi sa att fåren har så lätt att bli förvildade så de flyr undan den gode herden. Och därför är det inte lätt att samla dem till honom. Det är kanske lättare att samla till vad som helst annat än till honom. Det är synnerhet inte lätt i en tid som vår när människan har blivit så myndig. Alla är myndiga. Alla vet ju bäst. Det var väl Carl Fredrik Wislöf som sa det så. Att man kan ju lyssna till experter, professorer på olika områden. Men när det gäller teologin, då är alla professorer. Alla vet. Nu ska vi inte bara låta leda oss okritiskt utan pröva allt, men efter Guds ord. Men alla vet bäst. Ingen låter leda sig, inte av Guds ord. Det står om sådana avfallstider redan i det gamla testamentet. Det står att alla gjorde vad de tyckte var rätt. Var och en gjorde det som syntes rätt i sina ögon. Lägg märke till det. Alla gjorde det de syntes var rätt i sina ögon. De tyckte inte själva de gjorde fel. Kan det andliga läget beskrivas bättre? I andra ting kan man lyssna till andra och böja sig kanske. Men när det gäller kristendom så har jag min Gud som jag har tänkt mig. Jag har min avgud. Ja, alla gick vilse som får. Var och en gick sin egen väg. Inte Guds väg. Det är inte bara det att Jesus är vägen och sanningen och livet. Han är vägen och han är dörren. Och alla som går in i fårahuset en annan väg tillhör rövare och tjuvar. De går inte in genom dörren. Vi hade ju inbrott här i Johannesgården för många år sedan. Så gick tjuven in genom källarfönstret här utanför. Det var en tjuv. Det var ingen tvekan. Men han kom in. Märk väl det. Det är ju det som är så ruskigt. För när han väl är inne så är han inne. Och så är det också i det andliga. Tjuven är ju inne fast han inte har gått genom dörren. Det betyder att han ser ut som en kristen. Han lever som en kristen och han är i Guds hus. Det är John Bunyan försökt beskriva i Kristens resa. De som hoppade över staketet vid sidan av vägen
Och så var de ju på livets väg. Även om de inte gått in genom den trånga porten i början på vägen. Och så säger de, vi är ju på samma väg som ni. Vad utmärker ni er för? Vad är det för märkvärdigt med? Vi är ju precis lika. Ja, med undantag på de kläder ni har. Men så var det ju en skillnad till. Kristen hade en bokrulle i innefickan som han skulle visa vid den himmelska porten. Den hade han fått vid den trånga porten vid vägens början. Skörden är stor, säger Jesus. Be om arbetare. Arbetare som bär föraktet. Vad är det med er? Vad är ni för mer än oss andra, som de här sa? Vi är ju också på vägen. Be om arbetare. Vad är då vår arbetare? Karl-Johan Välivara, han sa ju en gång att en predikant, han är var mans spottkopp, sa han. Och så blir det också som vi läste i episteln. När jag har lämnat er ska rovlyssna vargar komma ibland er. Och de ska inte skona jorden. Jag ur egen krets ska män träda fram och förvränga sanningen för att dra lärjungar över på sin sida. Håll er därför vakna. Det är ju så lätt att tänka att vandringen till himlen, det skulle vara en skara som vandrade i lugn och ro utan strid. Men så är det inte. Vi kan tänka på ökenvandringen. Det var slitningar, det var strider, det var uppror och klagan och ett dragande för att få andra med sig på fel vägar. Det var inte en liten harmonisk skara som vandrade i lugn och ro på väg till det utlovade landet. Det är den ron ligger framför. För djävulen går omkring som ett rytande lejon och söker vem han kan uppsluka. Han söker dig. Och så är det en kamp mellan mörker och ljus. Det är en kamp om din själ, om du ska gå vilse eller du ska följa herden. Och kampen måste ju då särskilt vara ibland Guds folk. Den måste ju vara i församlingen. Djävulen behöver väl inte göra så mycket bland dem som man redan är säker på att han har i sin hand. De kan han ju låta vara. Men det är de andra som han vill att de inte ska få det han har förlorat. Han unnar ingen att komma till himmelen. Men nu har vi ju inte sagt någonting positivt om fåren ju. Blev det bara negativt alltihop det här med att vi var får? Det må ju finnas något positivt också. När Jesus liknar oss vid får. Och det gör det. Något som vi ska ta vara på. Någonting som vi inte får uppleva när vi ser på fårskötsel idag som han gjorde på Jesu tid. När herden levde nära fåren hela dagarna. Då kände de igen herdens röst och följde honom. Det var det jag citerade från Johannes. Mina får lyder min röst och jag känner dem och de följer mig. Och jag ger dem evigt liv. De ska aldrig i evighet förgås. Men den som går in genom porten är fårens herde. För honom öppnar portvakten och fåren lyssnar till hans röst. Han kallar på sina får och nämner dem vid namn och för dem ut. Och när han fört ut alla får så går han före dem och fåren följer honom eftersom de känner hans röst. Men en främling följer dem inte utan flyr från honom. För de känner inte främlingars röst. Det är en förmåga som fåren har att känna igen herderösten. Fåren känner herdens röst och så gör det att de följer inte en främmande. De känner Jesu röst. De har den förmågan. Det är de sanna fåren och därmed följer de inte de falska herdarna. Herderösten, det har vi sagt många gånger. Den innehåller både lag och evangelium. Den innehåller både himmel och helvete. Den innehåller både dom och nåd. Annars är det inte herderösten. Det är den röst som fåren känner igen. Låt oss be. Ja, så tackar vi Herre att du är den gode herden. Vi tackar att vi är dina för att du har skapat oss och du har köpt oss. Vi är köpta med blod. Men så vet du, Herre, hur lika vi är de här fåren som går vilse.
som bara springer när herden kommer för att hämta dem, som inte vill bli räddade. Så ber vi, Herre, förbarma dig du över oss. Förbarma dig över oss så att vi känner din röst och följer dig och inte följer några främmande. Jag vill be, Herre, att du ska fullborda ditt verk i våra hjärtan, in till uppståndelsens och domens dag. Amen.